När vi berättar om Joshua Karlsson och hans hustru Dagmar kan vi också berätta historien om den lilla gården Karlsnäs. Det är en gård med anor från åtminstone början av 1700-talet. Det gamla huset är rivet och ett nytt modernt står på dess plats, men gården ägs sedan 1866 av samma släkt. Det började med att Karl Johan Sköld köpte gården sommaren det året för 1666 riksdaler. Han var en duktig hantverkare och rev delvis det gamla ursprungliga huset men återanvände virket till ett nytt hus på samma ställe. När detta hus revs 2001 återfanns bland annat gamla bräder daterade till 1711. Karl Johan och hans hustru Johanna Sköld fick fyra barn. Dottern Augusta blev kvar på Karlsnäs hela sitt liv. Hon gifte sig 1890 med Karl Johan Johansson från Fryle. Det var under hans tid som dräng i Etterarp som han träffade Augusta. 1886 reste han dock till Amerika för att tjäna ihop pengar. Efter att under sommartid jobbat med att anlägga järnväg och under vintrarna jobbat som skogshuggare återvände han 1890 till Svänarum och gifte sig med Augusta. Men redan en månad senare återvände han till Amerika för att tjäna ihop mer pengar så att han kunde köpa Karlsnäs av sin svärfar. När han återvände till Augusta hade hans dotter Signe hunnit fylla fem år. Karl och Augusta fick ytterligare sju barn, varav sonen Joshua föddes 1904. Flera av barnen for till Amerika, men bara dottern Signe stannade kvar där. Joshua tog så småningom över Karlsnäs, och han och hustrun Dagmar kom att bli de sista som bodde i huset innan det så småningom revs och ersattes med ett nytt. Joshua var en riktig trädgårdsmästare och en duktig biodlare. Han och Dagmar fick erbjudandet av riksdag kommun att få vatten och avlopp indraget, men avstod eftersom ledningen skulle ha gått genom deras fina trädgårdsland som hade behövt grävas upp. Joshua blev kvar på Karlsnäs och ägde det från 1938. Han bodde där fram till de sista åren i sitt liv då han flyttade till Furugården där han trivdes väl. Hustrun Dagmar som kom från Albohult hade avlidit 1981 jag levde till 1999.